Ja, hej och välkomna igen ska ni vara. Idag så sänder vi från saluhallen vid Medborgarplatsen i Stockholm. Och vi kommer idag att ta upp en del, eller vi ska försöka besvara en del av de frågor som har inkommit då via YouTube och även på min Facebook-sida. Där ni som tittar och lyssnar på de här YouTube-klippen kommer in med olika frågor, funderingar som ni vill att vi ska belysa. Och vi tänkte belysa en av de här frågeställningarna idag. Det vill säga vad vi tror om marknaden eller hur vi ser på marknadens utveckling här. Ja, gå för tusan. Prata inte så mycket bara. Så här är det när man står på en allmän plats lite i skymundan då. Det är lite små störningsmoment. Men vi ska då ge uttryck för våra tankar kring hur vi ser på marknaden nu och i framtiden. Men vi kan ju börja med att konstatera att när det gäller händelseutveckling så är det alltid svårt att säga någonting säkert. Och vi ser ju inte minst med det som händer i världen just nu eller under de senaste åren. Vi drabbas av pandemier. Vi är ingen som hade räknat med att pandemin skulle få den här omfattningen och varaktigheten då. När den kom så trodde vi att det skulle vara över till sommaren, men det visade sig att efter 2 år drygt fortfarande så är den i full gång då. Nu först så börjar den avklinga då. Och när pandemin lägger sig då så invaderar Putin Ukraina då och ställer saker och ting på huvudet igen. Parallellt med det här så pågår även andra dramatiska förändringar i världen, till exempel miljöförändringar, alltså klimatets förändringar som påverkar nederbörd och torka, livsmedelsskördar och påverkar även infrastruktur då och så vidare. Så att det finns en hel mängd faktorer som vi inte kan kontrollera eller har ganska dålig aning om. När det gäller numismatiken så har vi lite mer koll på läget och kanske där kan vi ge en del kvalificerade bedömningar utifrån det vi ser händer just i marknaden då. Och det som vi ska försöka prognostisera lite grann, vad vi tror om marknadsutvecklingen då för svenska mynt. Jag tänkte vi släpper in Per-Göran här först som kan ge lite bakgrund och första tankar och idéer då. Ja, som vi har berört i några tidigare videos så har ju auktionsmarknaden inte minst förändrats mycket. Från salauktioner till också e-auktioner, det vill säga distansbudgivning. Och det har visat sig fungera väldigt bra även för dyrbara objekt och mängd objekt. Och nu när pandemin försvinner eller i alla fall reduceras. Avklingar, rätt ord. Klingande mynt. Ja, då blir det ett kombinat igen som i gamla tider med salauktion förenat med anbudsgivning via nätet. Och vi får se nu hur dels i vår och dels till hösten vad som kommer att hända med både utbud och efterfrågan. Klart är ju att vi har gynnats nu av att kunna exemplifiera trenderna med ett par huvudsamlingar som har kommit ut på marknaden och är på väg att säljas under ett par auktioner här. Och det materialet som de samlingarna, huvudsakligen typsamlingar, men vissa avsnitt innehåller också årtalssamlingar och betydande varianter av dessa typmynt också. Och då har det ju visat sig att utbudet är en blandning av vackra, fina mynt, men samlarna har nödgats acceptera att anskaffa och fylla luckorna med ganska ordinära kvalitetsexemplar också, till och med tillverkningsskador och ibland till och med åverkan. Det kan vara hål, det kan vara repor och kantskador och liknande också. Och rengjorda mynt. Men det är nog det som är realiteten framåt för aktörerna på myntmarknaden. Att
acceptera och tolerera den här blandningen av kvalitet för att åstadkomma en målsatt samlarplan. Mm. Vare sig vi talar om typmynt, årtalsserier av vissa valörer till exempel, eller man fördjupar sig på några områden och samlar massor med varianter av större eller mindre betydelse. Det finns alla slags samlare och det finns plats för alla slags samlare och därmed också olika slags plånböcker. Mm. Så att har man låg budget på några tusenlappar per månad så kan man ändå åstadkomma klart intressanta grejer med flera års ambition och mål i sikte. Och ju högre upp man kan lägga ribban ekonomiskt, ja, desto vidlyftigare kan man bli. Men det är bara att inse också att många av de här vackra exemplaren ligger redan på ett antal fasta händer, välkända samlingar och kommer inte ut i brådrasket. Och man får vara glad för de objekt som faktiskt kommer ut ändå i det skick de råkar befinna sig och ta ställning till detta. Och det är lite intressant, och vi har precis suttit här på förmiddagen nu på Filea Myntkompaniets specialvisning där och tittat på Vasaperiodens mynt och alltså Gustav Vasa, Johan, Karl den IX, och kan konstatera då att de här mynten är så som de normalt sett brukar se ut, och det vill säga 1500-talsmynten är nästan utan undantag behäftade med olika typer av tillverkningsfel. De är korroderade, de har plansfel, de är repade och så vidare då, va. Och det är så som de här mynten normalt sett ser ut då, va. Och vi har ju pratat om det här tidigare, och vi kommer också som betona det här, vikten av att gilla läget. Vill du köpa mynt från den här perioden, Gustav Vasa, Erik till exempel, eller Johan, de flesta mynten är behäftade med fel. Och om du väntar, om du vill vänta in det perfekta exemplaret, då lär du få vänta. Då blir det inte något samlande, utan då blir det bara ett väntande då, va. Och det vi ser här nu, det som vi ser i marknaden är den internationaliseringen då. Tidigare så samlade svenska mynt av svenskar i Sverige. Idag så samlas svenska mynt av utländska medborgare bosatta utomlands. Och vi kan ge några sådana tydliga exempel som nu bara den senaste tiden, utan att nämna några namn. Vi har varit på besök hos mynthandlare i stan, och jag har även haft dialog med andra mynthandlare på andra orter i stan som har haft besök av utländska mynthandlare. Och här i Sverige så har vi alltså själva bevittnat det här, hur utländska mynthandlare kommer till Sverige och i princip rensar brickorna. Det är inte så att de letar efter speciella kvaliteter, utan de köper allt, normalkvaliteter, inte minst eftersom det är det som finns på brickorna. Och de köper inte ett eller tio mynt, de köper hundratals mynt. De rensar brickorna för att sälja till sina kunder i Tyskland eller Schweiz eller USA då. Och vad blir effekten av det här då? Jo, effekten av det här blir ju då att normalmaterialet sugs bort från den svenska marknaden, och det är det som finns. Och man skulle nästan kunna säga då att kanske ordet ny renässans för normalmaterialet, det vill kanske ta i, men det här normalmaterialet, det är här vi ser en, så att säga, en relativt kraftigt ökad efterfrågan totalt sett då, va, eftersom det är det materialet som finns tillgängligt, det är det materialet som kan handlas med. De här utvalda bättre exemplaren är ju sällsynta och finns inte ute i handeln i någon omfattning att tala om, utan precis som Per-Göran säger, det ligger oftast på samlarhänder och kommer ut väldigt sparsmakat. Det du kan köpa är svartsjödalar i 1-1 plus, uppgraverade hängda, johandalar i 1-1 plus, uppgraverade hängda. Det är de mynten du får förhålla dig till, va. Småmynten, ettöringar, tvååringar, fyraöringar, halvmarker, markmynt från Vasaperioden, samma sak, va? Allt som finns är den här typen av material som finns på marknaden, och det är det som man får förhålla sig till då. Ja, och just att en del av det svenska myntarvet, om vi uttrycker det så,
försvinner utomlands idag till nya myntmarknader, till samlare och handelsmarknaden på andra kontinenter, gör också att hemmamarknaden dräneras på just den typen av material. Det fylls på via utbudet från auktioner och händelsevis de privata inköp som mynthandeln kan göra från fall till fall ibland. Men då är det just det här nya utbudet som blir det som de flesta får försöka hugga in på. Det blir ett smörgåsbord, det blir en buffé och man försöker hitta rätt och så att säga navigera i utbudet efter sina egna ideal, sin egen röda tråd i sitt eget samlande. Mm. Och det är en spännande resa i sig, en lärdomsresa inte minst, för du på något sätt i positiv bemärkelse tvingas ta ställning till vad är det egentligen jag håller på med, vad är det jag vill åstadkomma, och just det här att förhålla sig till och tolerera myntmaterialet i förekommande skick. Ja, i någon bemärkelse så skulle man också kunna säga att det här materialet är ju genuint på ett sätt. Va? Det är inte konstlat, det är inte speciellt handplockade undanlagda mynt från myntverket för samlare, utan det är genuina mynt från cirkulation. Och det är intressant att konstatera då att även storsamlare som till exempel Sven Svensson fick hålla till godo med repade mynt från Vasaperioden då. Va? Därför att det fanns ingenting annat att välja på. Jag köpte själv ett trevligt markmynt här förra veckan, ett Svensson-exemplar som var repat på båda sidorna. Gamla repor som där med patinan som hade lagt sig så att reporna är från tiden kan man säga då. Charmigt exemplar men absolut samlarvärt, och om Sven Svensson tyckte att det här myntet dök för hans samling så tycker jag att det duger för min handling, och jag tycker också att det duger för dagens samlare då. Va? Jag köpte även en monterad halvdal Svartsjö som hade ingått i Frösells samling då, va? Jättetrevligt exemplar, och det är sällsynta mynt. Om man ska vänta in en sån här halvdal Svartsjö som inte har varit monterad eller uppgraverad eller har några skador, ja då lär man få vänta kanske många år, va? Innan ett sånt tillfälle dyker upp. Va? Och så då, det man kan säga då om de här mynten som normalt sett är behäftade med skador, så är det de mynten som vi förhåller oss till, och där ser vi då en kraftigt ökad efterfrågan, därför att det är det materialet som finns tillgängligt, och det sugs upp och dräneras från den svenska marknaden i ganska stor utsträckning till utländska köpare då, va? Vi har även andra saker som finns i marknaden som vi skulle kunna prata om, som till exempel medaljer då, va? Mm. Får jag flika in? Absolut, gör det. En grej här som fortfarande har med mynt att göra, och eftersom vi pratat om monterade och så kallade hängda mynt. Det är ju faktiskt så att det är ju en kulturtradition sedan renässansen, när de stora svenska mynten började uppstå under Gustav Vasas tid. Och det var ändå besuttet folk som hanterade de större mynten. Det var inte allmogen direkt, utan det var i finare kretsar, borgarkretsar och liknande. Och av olika anledningar, inte minst religiöst, så fanns det symbolik i de här mynten med frälsarbilder och texter som var hämtade ur bibelcitat och liknande. Och just de här mynten ganska ofta återfinns idag med spår av just såna här hängningar klockan 12, som vi säger. Det har suttit fast en uggla som i sin tur hade en kedja och har använts som smycke eller trohets- eller edsbevis, ska vi säga. Precis. Och oftast är en nötta, de kan vara förgyllda inte minst. Mm, trevligt när det är original. Och inte borttagen förgyllning faktiskt. Mm. Då förstår man att ja, på den tiden, förutom det köpvärdet som varje mynt från början har haft, har också uppfattats som klenoder. Och
aktats av den som burit sådana mynt eller funnit det fint att göra så. Och det här är ju intressant det du säger. Det här är ytterligare någonting som förstärker vårt budskap om de här mynten som har varit med om saker och ting. Att de här mynten är genuina, de är äkta, de berättar en historia utöver det rent numismatiska. Mm. De användes på ett speciellt sätt, inte bara som betalningsmedel utan som ärepenningar, som praktpjäser att bära, förmodligen i högtidliga sammanhang också då, va? Och illustrera frälsaren eller kanske illustrera regenten då. Man kan ju, och även under Gustav Adolf, det är väldigt vanligt då med Maria Eleonora, väldigt mycket monterade medaljer. De var gjorda för att bäras redan från början då, men man, det här var någonting som man använde mynten till för på samma sätt då. Så att, och då blir ju budskapet att ett mynt som har varit buret, monterat som en ärepenning, har egentligen ett mer intressant historisk bakgrund. Den har faktiskt använts på ett speciellt sätt utöver sitt rena, så att säga, cirkulationsvärde då, va? Mm. Och det är just kombinationen här, kulturföremål som är daterbart, som oftast har ett årtal. Det är ju fantastiskt och nästan den enda antikvitet som vi med väldig precision kan datera tillbaka till 1500-talet och framåt. Det finns inget annat samlarområde som är antikviteter på det sättet och daterbara så när som på silverföremål, där smederna till och från har satt sitt bomärke, eller när det sen blev lite mer avancerat, en kombination för att säga att det här året gjordes det här föremålet. Men mynten är i klartext oftast daterade, och det är bara det, ett direkt talande till en och fascinerande, och för en tillbaka de århundraden som föremålet kan handla om. Om vi ska tala om, det finns ju flera aspekter av numismatiken. Vi har nu bara pratat om mynten. Mynten är ju då kurserande betalningsmedel. De är alltså präglade och utgivna för att fungera som betalningsmedel då, antingen i handeln, utrikeshandeln, dalar och dukater, eller markmynt och öresmynt för den inhemska handeln då. Så att det var ju rena betalningsmedel då. Sen har vi då den andra delen av numismatiken då, det vill säga skådepenningarna, eller som det idag kallas för medaljer. Ordet skådepenning som man använde förr i tiden säger ju mer vad det är frågan om. Det var en penning som var gjord för att beskådas, att beundras då, va? Ja. Och när det gäller då medaljen eller skådepenningarna, så är det ett område som åtminstone i modern tid har legat lite grann för fäfot, just därför att det har inte funnits några böcker eller kataloger som beskriver dem här på ett systematiskt och bra sätt med illustrationer, utan det man har fått hålla till godo med är oillustrerade böcker. Bror Emil Hildebrand från 1874-1875, det är 150 år sedan. Det är en utmärkt verk, men den är bara text. Va? Mm. Och det gör att du ser inte hur objekten ser ut. Va? Många objekt är snarlika. Två, eftersom det inte finns några illustrationer, så är det också svårt att bestämma dem och snabbt slå i den här. Tre, det finns inga värderingspriser. Och de raritetsbeskrivningar som Bror Emil Hildebrand gjorde baserades ju på de myntkabinettssamlingarna, förutsättningsvis Kungliga myntkabinettet och Uppsala universitets myntkabinett, och de medaljsamlingar som man hade tillgång till, Friherrebondes samling och Oldenburgs samling, om man ska då nämna de huvuddragen där, sen naturligtvis lite annat också. Men han hade ingen tillgång till den internationella auktionsmarknaden, den internationella samlarmarknaden på det viset vi har idag. Så att raritetsbeskrivningarna är väl sisådär då, va? Det är åt båda hållen då, men framförallt inte något systematiskt på det viset som man med hjälp av modern databasteknik kan göra då, va? Och nu håller jag då på med, skriver en bok om Sveriges kungliga medaljer för att råda bot på den här stora bristen. Och i Sveriges myntbok då, som utkom
för 1,5 år sedan så introducerade jag medaljerna genom att lägga in medaljavsnitt efter respektive regent och i myntboken då. Per-Göran, du får kliva in här nu, det är mest jag som pratar. Ja, som sagt, medaljer och särskilt regentmedaljer till att börja med är ju ett utmärkt komplement porträttmässigt till mynten också. Och att samla lite kombinerat är inte fel. Och tidpunkten är då väldigt rätt nu. Man får mycket porträtt för pengarna om vi säger så. Porträttmedaljer om vi säger så, de har ju, är ju oftast av den allra yppersta konstnärliga klassen. Det slår diffusa målningar, porträttmålningar som kanske ibland är svåra att datera precis och där man kan ifrågasätta kanske signaturer och om de konserverats och faktiskt förändrat skepnad under århundradena. Metallhistorien i porträttform med porträtt är någonting annat. Det är facts on the table så att säga. Och den här suget efter svenska objekt nu beror också på valutornas förhållande till den svenska kronan. Vi har märkt att euro och dollarn smyger på oss så att säga. Och de som kommer hit får väldigt mycket för mot värdet i sin egen valuta. Och det här gör att det mesta uppfattas med utländsk mentalitet som extra billigt i förhållande till sin egen hemmamarknad. Alltså. Och de ser potentialen. Och det som händer då, bortsett från den här växelkurspåverkan då när det gäller efterfrågan och upplevelsen av prisbilden, så har vi då för själva samlarmarknaden, för att kunna samla ett område så bör man ha en struktur. Du bör veta vad som finns, du bör veta hur sällsynt det är, du bör veta vad det ska kosta då, va? Det vill säga en bra värderingskatalog är en förutsättning för ett så att säga, bra och insiktsfullt samlande då. När jag började, eller innan jag började med Sveriges myntbok, så kan jag säga att medaljerna, de var lite grann för fefot då. Om man nu bortser från några få specialsamlare av högklassiga objekt som även har en stor internationell marknad. Dattlemedaljer till exempel, eller Hedingermedaljer som alltid har kostat mycket pengar eftersom de har en stor internationell marknad då. Men vi säger mer vanligt ordinärt, eller ska inte säga ordinärt, men mer mellanmaterial, medaljer i tenn, i brons, mindre medaljer. Sånt som folk inte egentligen vet hur sällsynta de är då först man börjar göra statistik på dem. Och jag ser ju det här genom mitt arbete och min egen verksamhet på området, att bara för ett par tre år sedan så var medaljerna skrattretande billiga. Efter det att jag kom ut med Sveriges myntbok för 1,5 år sedan, när ni som samlare börjar kunna se hur sällsynta objekten är och vilka värderingspriser de har, så har också intresset ökat. Fortfarande då så befinner sig marknaden i sin linda här. Om vi nu ska prata om det vi ser för framtiden då, va? Så kan man ju då se att när böckerna, värderingsböckerna kommer ut på marknaden, först då skapas förutsättningar för ett strukturerat samlande. Och så man kan ju säga då på goda grunder att när Sveriges kungliga medaljer kommer att komma ut om ett år från idag, så kommer det finnas en fullständig bild på medalj, hur Sveriges kungliga medaljer ser ut då. Så att för dig som funderar på olika samlarområden och hur marknaden kommer att utvecklas, så jag kan bara rekommendera att utöver då det här som vi pratat om mynten, att förhålla sig till normalmaterialet då, så är medaljen ett sådant område som jag varmt kan rekommendera, inte minst därför att de är historiska tidsmaskiner. Medaljen är utgivna till speciella historiska händelser, fredslut, erövringar, giftermål, resor, besök, etc, etc, etc. Så med en medalj i handen som då också är graverad av normalt sett av sin tids främsta konstnär,
i hög relief, i skruvpressar för att få fantastiska ytor, så är det egentligen ett av de allra finaste numismatiska föremålen som idag fortfarande är väldigt, väldigt, väldigt köpvärt då. Ja, jag kan bara understryka vad Roberto har sagt och för den delen säga att under många, många år så har jag blandat mitt eget personliga samlande med de här föremålen också och utvecklat en, för den delen, ökad respekt och njutning av medaljkonsten generellt och som ett jättefint komplement till de reguljära mynten där man kanske, där drivkraften att samla typer, årtal, klassiska varianter är lite annorlunda. Det är inte skönhetsvärdena i sig, men ett originalmynt från tiden i vacker patina och ja, vad man nu tycker om är ett annorlunda skönhetsvärde kan vi säga. Men oftast att man ser, det finns en god tanke i den enkla designen även på folkets mynt. Det är enkla bildelement som säger det som den icke-läskunniga populationen behövde veta och kunde uttolka för de dagliga växelmynten. Och sådana kom ut i många miljoner upplagor mestadels. Och idag är en strikt utmaning att finna i högre kvaliteter. Och därför, det finns en sån efterfrågan naturligtvis, men de är oerhört trevliga och specialsamla också. Och här finns utrymme för alla kasser och att börja och fördjupa sig. Och det finns en hel del specialböcker om variantsamlande också. Men det kan ju bli aktuellt i några kommande samtal att beröra och visa exempel. Det finns mycket att säga och nu ska vi avrunda det här lite grann. Och vi kan ju avrunda med att säga att det vi berättar om är ju erfarenhetsbaserat då. Och våra bedömningar får ju betraktas som kvalificerade bedömningar då. Jag som mynthandlare och författare, Per Göran som specialsamlare då, va? Ja. Ja. Och vi har varit verksamma i drygt 50 år vardera, alltså vi har ju alltså en gedigen erfarenhet. Allt det vi pratar om är självupplevda erfarenheter. Och våra bedömningar om marknadsläget och vad vi ser på framtiden är ju då prognoser som naturligtvis inte på något sätt är säkra av naturliga skäl. Det går inte att säga exakt vad som ska hända. Men vi ser trender i marknaden. Vi ser hur internet och utlandet påverkar den svenska marknaden. Vi ser också hur katalogutgivningen, bokutgivningen påverkar samlarna och samlarmarknaden. Så att vissa fakta finns där som vi ser att de har en påverkan. Hur stor den blir, det är svårt att säga. Det man kan säga om det här numismatiska materialet. En marknad styrs ju alltid av tillgång och efterfrågan oavsett vilken marknadsplats man pratar om. Tillgången på mynt och medaljer är ju begränsad, den är det den är, va? Efterfrågan har ju ökat och kommer att fortsätta öka med tanke på det som vi just har beskrivit. Och det normala i en sån här tillgång och efterfrågesituation är när efterfrågan ökar, så precis det som händer på oljan nu i den här krigssituationen. Efterfrågan minskar i alla händelser inte, men tillgången minskar då. Det gör att det blir en obalans som driver upp priserna då, va? Och det är väl det som man kan säga då. Har du några avslutande ord? Ja, det kan jag väl säga. Det är aldrig för sent att börja. Faktiskt. Just det. För man ångrar sig åren efter när man blickar tillbaka. Ja, varför slog jag inte till då? Eller varför började jag inte då? Exakt, och det där är intressant att du säger att även om vi säger att det sker en ökad efterfrågan från utlandet, så är fortfarande prisnivån väldigt human, va? Eller hur? Ja. Det är alltså väldigt rimliga priser, så det finns fina tillfällen för alla att börja eller fördjupa sitt samlande då, va? Helt klart.
Och då avslutar vi den här långa videon med det här. Okej. Och som sagt var, jag avslutar alltid med samma sak. Tycker ni att det här som jag har att säga är intressant och vill höra mer? Gilla, dela och prenumerera. Och kommentera. Okej, tack ska ni ha. Tack, hej.